är en 31-årig tjej, tvåbarnsmor, en pojk på 13 och en dotter på 11. Jag blev klar snickare nu i oktober. Det krävs en viss fysik och man behöver träna lite extra, för att, framförallt för att kroppen ska orka. Det svåraste med att vara snickare tycker jag är att hitta balansen mellan att det ska gå snabbt och var och när du ska vara noga. Noga ska du alltid vara, men i vissa fall behöver du inte vara millimeter noga, för där behövs det inte. När du gör listverk och sånt så är det ju verkligen millimeter noga. Utmaningen med att snickare är ju att lösa de problem som kommer under olika situationer. Det blir ju nya regler och nya grejer varje år. Man får ju se allting växa fram och det står ju kvar, det man har byggt. Det finns ju, det är något folk använder, folk behöver. Bygger du en villa så har ju folk, det är något de verkligen vill ha. Och det syns ju, det står där i hur många år som helst efteråt. Det och jobba kompisarna, det är det bästa överhuvudtaget. I sommar blir det AC/DC på Ullevi. I juni tror jag det. Men först har vi Metallica i Stockholm 7 mars. Missar dem i Århus, så att det ska bli riktigt kul. Att det är tufft, det är en god känsla när man kommer hem. Man mår bra när man är trött i kroppen, då har man gjort någonting. Man har tagit i, man har klarat av. Och även om det kommer lite värk dagen efter, ett träningsverk, så ja, då får man ännu mer bevis att man har jobbat bra.